Han lyfter snart. Åh! Nu är vi släpp! Nej! Tjena hörni, vi vill bara säga en grej när den här videon börjar. Att vi vill ju alltid vara värst och göra allting liksom några nivåer till. Ja, för att vi skulle kunna få göra den här videon så var ett av kriterierna att flygplanen som vi gör det med ska blurras. Därför är mycket av videon blurrad, men våran filmare och redigerare Olle Olsson har lagt ner ett jävla hästjobb. Så peppan i kommentarsfältet och se och njut av en riktigt, riktigt sjuk video här nu. Fy fan vad gött. Vilket jävla väder. Det är bara kallt. Han har haft ryggproblem vet du, så han har ett bälte. Stadga upp han. Får jag ställa den här? Ja. Nej. Får jag ställa den här? Nej. Om du hänger i propellen när han drar iväg. Han bara håller i bara. Jag tänkte om man får fast, skruva fast dem i soffan. Men inte om ni använder dem. Nej, vet du hur mycket skidor jag har? Ja, men annars hade ju, tog inte Jon med sig några skidor. Vad kul att åka sådär. Ja, fy fan. Tänk dig TikToken. Man filmar oss i soffan först och sen så bara vänder man så ett plan som drar den. Oj. Val! Applåderande. Fan, han inte åkte så här bakom. Ja, visst. Vänta, knuffa på det. Nej! Nej! Kolla, kolla! Bam! Rätt ner i isen! Jag har den lättaste på krossen och den tyngsta på. Åh, vad kallt det kommer vara bakom. Det kommer bli bra det här. Nej, vad fan, vi prövar någonting. När man åker den här lär man ju hålla i handtaget. Skynda nu, de ska dra med den där, för den är fyrstilen i alla fall. Nu vet jag att det blir obalans, men det är att hoppa på propellen och köra igång. Ja. Du får en obalans. Bara. Tror du verkligen det? Man ser vad som ja. Hoppa upp då och ta tag. Fan vad ballt att lägga upp den och snudda vingspetsen lite i isen bara. Olle, du och jag kan ju turas om med min hjälm. Då kan vi sätta en GoPro där på. Det finns ju, har ni sett några nya GoPro som de har på näsan? Näskrampar. Vad handlar det om? Oh! Vad är det nu vad den fylldes på där då? Det är ju riktigt jävla kokainplan. Den kan ju landa utanför krogen. Ja, levererar inte på länge. Fattar du? Jag tror att den här kommer glida bäst. Fy fan vad klockren. Someone told me long ago. Someone told me long ago. Är plan där? I know it's been coming for some time. Ta en sån där, jag kan ta den där. Ta den där. Den var jävligt trång den här jävla grejen. Vi skulle kunna ta varsin stjärta bort och se vem som åker längst på dem. Ta två där, cowboy! Nu är det en jävla isklump och isen har slått sönder hela svanskotan. Det går ju bra! Dra åt helvete vad snö jag har i ansiktet. Fy fan vad snö man får in i. Det var bara rökmål. Så jävuls med snö i skägget. Jag åkte halvvägs ungefär, sen släppte jag. Det gick fort. Syns det snö redan inne? Vad gött ju! Känns som jag var i James Bond, Die Another Day. Nej, nej, nej. Yeah. Det var inte för att det var kallt, utan jag fick, det täppte igen. Så jag kunde inte andas. Vad gör han? Always a step behind. Just like I'm going blind. Ever I'm gonna lose, I won't.
höger så heller. Alltså jag låg uppe på ringen. Gröna. Det är så jävla fort. Jag låg i jämsidigt med planet. Ska vi åka efter dem då? Han vill ju hänga under. Oj, oj. Nej, vad gör han? Han är nog kall alltså. Jag fattar också att det blir tungt att hålla i efter ett tag. Alltså när vi mötte er så bara, det såg så jävla sjukt ut. Det är jobbigt att värma honom. Ja, ja. Jävla dag. Riktigt bra, Olle. Ska du flyga till värma nu? Dit och käka en kolbulle, landa på en annan sjö. Tack, hej! Balt! Commander, kom. Air support. Något som... requesting air support. Drop a few napalm bombs. Är du redo? Han är redo när som. Stig här borta vid oss sen då. Jajamän. Lyft! Han är borta, lyft! Lyft och gör en loop! Vad sa du nu? Alfa, alfa, kom. Åh oh, jävla vad konstigt det ser ut. Jävla konstigt. Jag går in och möter han. Ja, gör det. Han lyfter ju snart. Kan inte han... Åh! Oh! Nu är vi släpp! Nej! Oh! Jävla CP! Fy fan vad sjukt! Han är borta nu, han flög en bit så du kan släppa linan här. Ja, vad kul. Om alla sitter och håller i varsin lina i soffan sen, så ser man någon en i taget tjuff, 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 börja åka upp. Då var han låg, hörde du. Polisen har ringt 25 gånger från... På natten? Ja, från typ 3 på natten till 5 på morgonen. Ja, men 20 missade samtal där. Ja, från polisen. De skrev ju, det är från polisen. De hade ju stavat fel i sms, minns du det? Jag tänkte, vad fan, det är ändå en stor jävla seriös myndighet. De lär kolla igenom sms. Har inte du kvar det? Man tycker de borde ha ett färdigt meddelande som de skickar till någon som inte svarar. Liksom, så här. Det kanske de har, men det står polisen. Ja, exakt. De vet inte om det. Alla bara garvar åt dem. Nej, vi på Polen försöker komma i kontakt med dig, står det. Polen? Ja, jo, kolla. Hej Olle, vi på Polen. Ja, då vill man ju svara. Vi har hittat din bil. Klicka på GoPro'n där. Redo? Han är redo. Nu går vi över på spanska så ingen förstår. Ja. Och una cuenta sina las manas, por favor. La puerta, la puerta. Bueno, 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 la vete, un momento, un momento. Vai, när det är ryska. Zoom, la inditti. Nu drar vi ett driv. Miazzi, paradazzi, homiazzi. Flytta på dig nu för fan! Cowboy! Cowboy! Nu lyfter han. Helt perfekt, helt perfekt. Han är nere igen, det är lugnt. Han har det. Det där såg riktigt, riktigt kontrollerat ut. En bryggpinne. Ja. Det är du. Nu släppte han. Gick rätt fort det där, va? Klockrent. Grymt! Jävligt kallt. Alltså. Ja. Jo, alltså det är lugnt bara om man har lättat. Man väl... Ja, jag fattar det. Det är nog i mellanstadiet det är svårt. Det ser ut, det var svårt när du just nuddat, det liksom blir så här. Ja, det känns som att vi kan pröva det där, sen är det nog. Planen kommer ju välta den då. Får ju dra lugnt. Man kan ju bara ramla av framåt och då får man ju allting, då fastnar man ju här.
I seen it all before I heard chat that they all adore. One week looking like they all aboard. Next day, they don't even walk the walk. I've been here since a bust down aqua, cutting through Asda, all black master. Now I'm too drawn for acting gaffer, trying to pay off my Madre's gas cuz. Took the wife, Lazarotti, that's peak. Add the spice to calamari, that's me. My advice off the order I seen. Christ alone, he don't promise you, psh, don't say that. You know that man don't pay that. Trying to stun in your red. Visar det? Ja. Här borta var det värre med snö. Ja. Du anar inte alltså. Vad kallt. Varför, alltså, var kommer snön jag ifrån? Jag satt bara och kollade dina ögon. Jag satt bara och kollade bak och försökte täcka alla hål. Jävla lycka dag. Men det här, just det här tillfället när man fryser så in i jävlaste helvete så måste packa ihop allting. Det är det värsta jag vet. Ja, det bästa är. Det är det roligaste jag vet. Han vill bara komma in och vara positiv, han vet att folk gillar det. Ja. Var det kul? Det var bra, ni båda flög med skidorna och jag har aldrig åkt på slalomskidor i mitt liv. Det är... ska jag börja med att åka i 70 km i timmen efter flygplan? Så orörd snö, ett plan, tyst, man ser flygplan, solen skiner. Olle ville väl dra ner flygplan. Det här är väl ändå rätt sjukt alltså, gilla för fan. Kommentera. Och prenumerera. Och skit ner. Ja. Nej.